Flykt från verkligheten. Sökande. Den ensamma tillvaron mellan fyra väggar. Mörka rum, sedan länge uppgiven, uppriven. Flyende sinne, skenande kropp. Bort från höga hus och tomma gator. Lysande fönster. Där bakom, vilsna själar instängda, förträngda. Ensamma mellan fyra väggar. Ett litet lugn, en stund av ro. Gårdshus och landsbygd, fria dofter, en plats att gro. Röster från radio, svärmande bilder, förföljd av världen, nyheter, verkligheter. Allt jämt våld och oro, död, död och död. Ensamhet, maktlöshet, växande vrede mot medveten falskhet, utnyttjande stolthet, en storm i oändlighet. Stenar i ring kring ett ekande djup, en drömbrunn, sagobrunn i skogens vilda hjärta. Önskningar samlade, klingande, långsamt betvingade. Ekar i glömska, drömska, upp mot osedd stjärnfylld himmel. Ett skimmer av viskande röster i djupet. Bottenlös, slunget ord, lyssna till ekot. Vänta på svar, stå kvar, intill ringen av sten i skogens vilda hjärta. Åh, en brunn! Hallå! Ut genom grinden, bort längs med vägen, slingrande framåt mot granskogens fang. Barrdoft och fågelsång, smekande vind. En sinnets hamn, ett frö av en saga. En färd bortom världen, till världen. Värmande, varm. Vidare fram bland knotiga stammar. I sinnet, i livet. Tar klivet omgiven, driven, formgiven. Glittrande vatten, yta blank. Som spegelglas, reflektion av omvärld, drömvärld, blå topas. Liten sjö i skog, glittrad och log. Kvitter, sång, ljud i tystnad, lyssnad efter äventyr. Åter flyr, styr, igen mellan knotiga stammar. Bakom mig spegelglas, stilla vatten, blå topas. Så plötsligt en krusning, ett löfte, en ring och ny fas. Vidare längs stigen, bakom dig krigen, ännu skymtande i ögonbrån, fast blekta, likt håret på sommaren. Bortglömda, gömda i verkligheten. Framme vid bergen, isande vindar som sliter, biter i kinder, gnager in till ben. Ett ljus på avsatsen lyser. Böljande norrsken, vandrande vågor, sagor i sinnet, i skinnet, speglas i snön på träden som fryser. Blickar ut över vidspridda nejder. Minnen av fejder försvinner ur sinnets landskap, gömda från innerets öga. Oändligt landskap, ett avlägset ljus. Vackra toner dansar fram, omger och stöttar, fångar ett sinne, ett minne, en sägen från förr.
där ner i skogen, bland mossa och sten. Trollungar, bergakungar, lurviga oknytt på knotiga ben. Följer den vindande vägen åter, mellan stammar, låga grenar, ett fladdrande ljus skymtar fram. Skuggorna leker bland träden. Flammande lågor upp mot skyn, glödande kol, skimrande bål i gläntan under himlens kupol. Sitt ner en stund och andas. Låt sinnena blandas, ett lugn, en vaggande ton, fiktion, melon. Tassande fötter bland granarnas rötter, viskningar, skrattande sång. Runt flammande eld på knotiga ben, trollungar, bergakungar, oknytt och väsen, första pjäsen. Runt, runt, runt i ring, ovanför, omkring. En dans med svans, trollgjord krans, glödande ögon och sving. Åter bär vägen fram, som genom ett töcken, stam till stam. Ett isigt minne av dans och glam. Trollkrans, ringdans, magisk glömska. Fågelkvitter kommer åter. Barrdoft och slingrande stig. Förtig. Fortsätt mot framtid. Själsfrid. Glöm dåtid. Se framåt mot gryende dagsljus. Dånande vågbrus. Genom glesnande stammar. En skymt av öppet hav. Havsvind, saltstänk mot kind. Vild frihet i själen. Slängda skor, bara fötter. Varm sand mellan tårna, vind i håret. Såret som var, inte helt lätt. Men nästan bara ett arv kvar. Ser ut över böljande vågor. Tar ett långsamt farväl. Av sagorna. Sägnerna. Dess tillfälligt fridfulla själ. Melankoli följer liten skugga. En mantel av grått. Silvergrå följeslagare. Det sista skimret slocknar. Åter verklighet. Ryggen mot havet. Framför världens krav. Ensamheten. Sårbarheten. Ett brinnande eldhav. Längtan efter sagornas värmande famn. Sinnets hamn. Starkare står emot. Tillbaka mot verkligheten. Ett leende på återseende. Du strålande fagra, underbart magiska lampa.